Vår nästa talare företräder en organisation som är en av Sveriges starkaste företrädare för mänskliga rättigheter. En varm applåd för Caroline Edelstam. Kära vänner, det största planerade systematiska statsunderstödda brottet mot mänskligheten sedan förintelsen har nu pågått i över 20 år. Kinas kommunistiska parti avrättar Falun Gong-utövare, uigurer, tibetaner, kristna, dissidenter, samvetsfångar och andra etniska och religiösa minoriteter på industriell skala. Tar ut deras organ och säljer dem på den internationella transplantationsmarknaden för ekonomisk vinning. Detta är en miljardindustri. Och precis som när de första vittnesmålen från nazistpartiets utrotningsläge började spridas, så säger människor som har talat om detta organstöldsprogram: nej, det är inte möjligt. Nej, det kan inte vara sant. Men det är möjligt. Och det är sant. Och för den som har studerat det kinesiska kommunistpartiets historia är det dessutom inget förvånansvärt, inget utanför vad det är kapabel till. I över 70 år har partiet styrt Kina med järnhand och är ett levande bevis på de gamla visdomsorden: makt korrumperar och absolut makt korrumperar absolut. Idag har den kinesiska diktaturen, med god hjälp av västvärldens djupa okunskap, missriktade välvilja, slapphänta eftergiftspolitik, och ren penninghunger, vuxit sig till en totalitär maskin med pretensioner att bli världens nästa supermakt. Ett monster som lever sitt eget liv. En högteknologisk dystopi och som radar upp brott efter brott mot de mest grundläggande mänskliga värderingarna. Det ena värre och grimmare än det andra. Bara under de senaste åren har man brutalt krossat Hongkongs demokratirörelse, som är en demokratirörelse för hela det kinesiska folket. Och människorna där har fått se hur unga demonstranter kastats ut från höga byggnader, eller hur det flyter upp lik i Victoria Harbour. Man har fängslat över 1 miljon uigurer i koncentrationsläger. Och när man sen ser satellitbilderna på dessa gigantiska läger med deras höga murar, kan man bara föreställa sig vilka grymheter som pågår långt nere under jorden i de mörkaste källarlokaler. Av alla dessa brott är den kinesiska diktaturens systematiska plundring av tiotusentals oskyldiga människors organ, ofta tagna medan offren fortfarande levde, det mest horribla, det mest avskyvärda, ett brott som, om den mänskliga civilisationen inte ska tillåtas förfalla till ren barbari, måste råga vårt moraliska mått och säga stopp. I över 20 år har bevismaterialet bara växt och växt. Förra hösten så organiserade Edelstam Foundation ett seminarium om det kinesiska organstöldsprogrammet. På det så vittnade den uiguriska läkaren Enver Tohti om hur han en dag i mitten på 90-talet kommenderats till avrättningsplatsen utanför Xinjiangs huvudstad Urumqi. Där stod en vit buss, utrustad med en operationslokal. Exekutionsplutonens skott ekade över platsen. De skjutna fångarna fördes in i bussen och Enver Tohti beordrades att ta ut organen på en av dem. Under pågående operation så upptäckte han att fången fortfarande levde. Det kan inte vara sant. Det kan inte vara möjligt. För den som tvivlar, läs Bloody Harvest av den kanadensiska människorättsadvokaterna David Mattas och David Kilgore. Läs The Slaughter av den amerikanska grävande journalisten Ethan Gutman. Läs deras 700 sidor långa uppdatering från 2017 med över 2000 fotnoter.
Den finns att ladda ner gratis på webbplatsen för organisationen End Transplant Abuse in China. Efter en noggrann analys och med hjälp av medicinska experter drar författarna slutsatsen att mellan 60 och 100 000 organ årligen togs från avrättade människor mellan 2005 och 2015. För den som fortfarande tvivlar, gå till webbplatsen för The China Tribunal, en icke-statlig tribunal med säte i London, som underrättades för att undersöka det kinesiska organstödsprogrammet. Vars arbete var lett utav Sir Jeffrey Nice, som var åklagare i rättegången mot Milosevic i den internationella krigsförbrytartribunalen för det tidigare Jugoslavien. Läs tribunalens 562 långa sidor Final Judgment som publicerades i mars i år, där man med högt kvalificerade juristers noggrannhet nagelfarit bevismaterialet och klart står fast att den kinesiska diktaturens organstödsprogram är verklighet och har existerat i över 20 år. Under tiden tiger världens regeringar, introcklade i ekonomiska relationer till den kinesiska diktaturen, till synes långt viktigare än de mest grundläggande mänskliga rättigheterna. Men det finns inte ett affärskontrakt i världen, hur många nollor det än innehåller, som är värt ett samröre med en kriminell regim kapabel att begå ett sådant här brott. Nu eller aldrig måste vi inse att världens framtid och hela världsfreden hänger på Kinas fredliga övergång till ett demokratiskt styrelseskick. Och att vi i västvärlden har ett historiskt ansvar att stödja den kinesiska demokratirörelsen och landets långa, svåra marsch mot demokrati. Alternativet är en totalitär kinesisk stat som växer sig allt starkare, mäktigare och rikare och som med penningens makt exporterar sitt dystopiska samhällsskick till inte ont anande omvärld. I detta avseende är coronapandemin, för vilken den kinesiska diktaturen bär ett tungt, direkt eller indirekt ansvar, bara början. För en regim som är förmögen att systematiskt på industriell skala mörda människor de finner misshagliga och stjäla deras organ, förmögen till precis vad som helst. Som ett första steg, som ett bevis på att vi ser igenom KKP:s lögner och att vi vet vad det är som sker, uppmanar jag Sverige och övriga EU:s regeringar att med omedelbar verkan förbjuda all organtransplantationsturism till Kina. Vi kan inte fortsätta göra oss medskyldiga till detta fruktansvärda brott genom att ta emot organen som kommer från dessa människor. Jag uppmanar också svenska läkare och annan sjukvårdspersonal att avbryta allt samröre med det kinesiska så kallade sjukvårdssystemet. Ty ett system som finns till för att vårda och läka människor, men som istället låtit sig förvandlas till kommunistpartiets bödlar, är inte värt namnet. Och det brott de begår måste få konsekvenser. Nu eller aldrig är det dags att säga stopp. Tack.